Snälla, sluta scrolla en stund och lyssna på vad jag ska säga just nu. Jag ska inte göra en Lidl-video idag, utan något betydligt allvarligare. How are you, gubbar? Nej, skämt åsido. Men ni alla känner till Anjo, eller så gör ni inte det. Men i alla fall, han har gjort dokumentärer om Emily och Pontus. Men vi ska inte prata om dem, utan det som händer just nu på TikTok är betydligt större och betydligt värre. Det jag pratar om, det är folk som kör live. Och inte bara vanliga lives, utan battles. Nu pratar jag inte om alla influencer. What? Nu pratar jag inte om alla kreatör. What the fuck? Nu pratar jag inte om alla konton. Men det finns faktiskt en hel del konton som kör alltså såna här lives nästan dagligen. Många av dessa konton, de växer enormt dagligen. Och gör de en vanlig video som typ hej, jag är här i affären eller jag är ute och kör bil, så får de tusentals med visningar. Och varför är det? Jo, för att TikTok gillar pengar, såklart. Nu ska jag bajsa. Nu är jag i garaget. Nu ska jag åka bilen. Nu kör jag bilen. Vad fint väder ute. Nu ska jag in på Kjell & Company och handla. Handlat macka på Subway. Ni som inte vet om, Battle Lives är att det är två personer som kör en battle mot varandra. Och den som får mest poäng har då vunnit en rond och så vidare. Detta kan pågå i timmar. Och de som är på topp tjänar alltså flera tusen dagligen. Vad jag vet, jag har inte exakta siffror, men vissa konton tjänar upp till 100 000 i veckan på att köra Battle Lives. Och vart kommer pengarna ifrån? Jo, från er. Ni som skickar donationer. Vissa som skickar lejon. Kostar hur mycket som helst. Vad kostar en universe? TikTok universe. Jag vet att det är flera konton som har försökt att gå ut med detta. Och att försökt att varna er folk att kanske inte donera alldeles för mycket. Det är helt okej att köra sådana här battles. Alltså jag uppskattar dem inte alls. Jag gillar att man kör en live med något riktigt content istället. Men i alla fall. Jag vet ju att det är flera minderåriga som sitter och donerar. Och tyvärr så är det ju så att många får ju då hem räkningar, föräldrar. Som det är till exempel en mamma som har då fått hem en räkning på 38 000. Det svider rätt hårt. En båt. Men såklart så finns det då konton som då kör battles som har lite tufft. Och får då in lite pengar så de kan äta och sådana saker. Men jag pratar inte om dem. Utan jag pratar om de här kontorna som växer så hårt. Alltså de växer. Nej, jag är inte avis på det här. Jag tycker det här är ganska tragiskt. Att växa och bli stor på TikTok för att köra battles och tjäna asmycket pengar. I mina ögon så är inte det en influencer eller kreatör. Man får ju säga vad man vill här på TikTok och många tror att dessa personer sprider kärlek. Vissa kanske gör det, men kanske inte alla. Dessutom, när man kör en battle live, då interagerar de inte så mycket med chatten. Endast när de får donationer. Så ta upp den här skruven och skruva tillbaka den igen och tänk lite innan ni donerar. Och tappa på skärmen så gillar ni istället lite. Man kan donera lite. Men man behöver liksom inte donera tusentals med pengar till en person som man inte ens känner. Det vore ju skillnad om de här kreatörerna eller influencersna som då kör de här battlesarna använder dessa pengar som de har då fått ifrån er till att ge bort till något annat. Men problemet är ju att de förlorar ju 50% eller om inte mer. För TikTok tar ju ganska mycket. Så därav varför inte göra något gott, eller? Så varför inte göra något annat istället? Alltså det jag försöker säga med den här videon i alla fall,
Tänk på vad ni gör. Behåll er en veckopeng eller månadspeng och så vidare. Eller lön. Var lite försiktiga med vad ni, vem ni ger pengar till här på TikTok. För att alla är liksom inte helt riktiga. Många är på låtsas. Jag själv ber inte om donationer. Och framöver på TikTok kommer jag stänga av donationsknappen. Så när jag kör live, då kan man bara tappa på skärmen. Man kan bara gilla. För jag har ett vanligt jobb. Och jag behöver inte era pengar. Behåll dem och köp takis. Jag uppmanar inte er att skapa massa drama här nu. Eller gå in och hata på dessa konton. Utan gå bara vidare. Och denna video gör jag bara för att uppmana er vuxna som kanske ser på det här. Tänk på vad era barn gör. Det är liksom era pengar som försvinner. Och ni barn som gör det här. Tänk på era veckopeng. Alltså, varför ge bort dem till någon ni inte känner? Vad får ni tillbaka egentligen? Är det något konto som på riktigt har gått ut och berättat hur mycket de har tjänat? Är det något konto som har gett tillbaks typ? Är det något konto som har gjort någonting gott utav det här som de har tjänat in? Kommentera gärna här nedanför. Jag gör inte den här videon för att skapa drama. Att vara en influencer, det är att alltså vara en förebild. Det roligaste eller det tråkiga är att de här kontorna är ju jätteälskade. Barnen älskar det här. De ser upp till de här människorna. Jag vill ju gärna veta vad ni tycker om det hela. Så skriv gärna här nedanför. Och kom ihåg, det här är inte för drama. Jag och min dotter har ju öppnat den här affären. Och det är en hobbyverksamhet. Så vi tjänar ingenting på det här. Utan vi gör det här med kärlek. Så borde det vara. Som det ser ut just nu så har jag gått back. Och vi pratar inga småpengar. Men jag kommer aldrig be er om donationer. Eller Swish och så vidare. Jag har vanligt jobb. Jag klarar mig. Det finns faktiskt konton som gör de här battlesna ganska roliga. För de kör ju då med straff. Men försök att variera lite. Kör inte samma straff hela tiden. Gå ibland ut vanlig live och prata med era följare. Försök att skapa intressanta videos förutom att köra live. Jag säger att jag inte själv är så jätteduktig. Jag är inte relevant och jag har ingen bra prick. Men jag tycker det är kul. Och det gör min dotter också. Vi gör det här bara för att vi tycker det är kul. Och ibland får vi lite visningar och ibland mycket. Men det handlar inte om det. Det handlar om kärlek. Det handlar om att skapa bra content. Och det vi själva tycker kanske är bra, det kanske inte ni tycker är bra. Men så är det. That's life. Och ni som har vuxit nu på grund av att köra de här livesen och så vidare. Ta detta och gör någonting bra utav det. Försök att göra samarbete med företag. Gör lite reklam, film och så vidare. Så slipper ni liksom ta pengarna från följarna. Ett tips bara. Och kanske ge tillbaks lite. Eller varför inte skapa något eget? Alltså, som jag, butik och så vidare. Och är det så att ni liksom vill skapa, tänk på att skaffa er en bra mikrofon. Kör inte med telefonen. Ljudet blir lite halvdant. Speciellt när ni är på distans. Det har ni råd med, va? Nu är det dags för mig att börja jobba. Post. Vi ses.